Okej, hej igen. Nu ska vi lösa uppgift D5. Så jag läser beskrivningen här. Bestäm med hjälp av direkt integration av elastiska linjers ekvation utböjningen W av x, moment M av x, tvärkraft T av x samt stödreaktionerna. Reaktionerna för balken AB i figuren. Då balken utsätts för en föreskriven vinkeländring täta vid stöd B. Ange också speciellt storleken på det moment som erfordras för att åstadkomma det föreskrivna den vinkeländringen vid B. Så att vi har alltså en fritt upplagd balk så här. Men så har vi att vinkeln vid ena stödet är given, den ska vara täta. Så om jag har balken här och jag vill att du ska ha en vinkel i ena hörnet här. Eller hörnet med ena sidan, exempelvis här. Då ser man ju vad måste jag göra. Jo, jag lägger på ett vridande moment här, eller ett böjmoment. Samt reaktionskrafter, utböjning och allt möjligt. Så hur ska vi göra det? Vad är vår lösningsmetodik? Jo, så först ska vi utgå från den elastiska linjens differentialekvation, den här fjärde ordningens differekvationen, och lösa ut utböjningen. Så vi har den här differekvationen. Så. När vi integrerar den här sen så kommer vi få fyra stycken integrationskonstanter eftersom det är en fjärde ordnings differentialekvation. Så vi behöver fyra stycken ramvillkor för att kunna lösa ut alla dem. Sen, när vi har bestämt utböjningsfunktionen W av x, då kan vi få fram våra snittkrafter, alltså M av x och T av x. För vi har ju de här relationerna. Vi har att m av x är lika med minus e i v bis av x. Så när vi väl har tagit fram w så kan vi lätt räkna ut momentet genom att derivera utböjningen två gånger. Och på motsvarande sätt kan vi få tvärkraften genom att stoppa in antingen tredje derivaten av w eller så kan vi ta och derivera momentet en gång. Sen slutligen, reaktionskrafterna de får vi utifrån tvärkraften. Men det kan vi ta senare. Så vi får börja med integration då. Så vi börjar med differekvationen. E i V4, alltså fjärde derivatan av utböjningen, ska vara lika med minus den utbredda lasten. Har vi någon utbredd last? Nej, det har vi inte. Den här figuren har ingen utbredd last, exempelvis en konstant utbredd last eller något. Så att vi har Q av x lika med 0. Så att det leder till en liten enklare variant av vår differekvation. Helt enkelt att fjärdederivatan är lika med 0. Nu tar vi integrera den här fyra gånger. Först får vi då tredjederivatan. Eftersom fjärdederivatan är 0 så blir tredjederivatan en konstant. Vi integrerar en gång till och en gång till och en gång till. Så för varje gång så höjer vi gradtalet med ett steg. Men vi får alltså C1, C2, C3 och C4. Så vi har fyra stycken obekanta konstanta integrationskonstanter här. Så att jag börjar med att kalla varje sån här ekvation för ett nummer, 1-4. Och nu behöver vi alltså fyra stycken ramvillkor för att kunna lösa ut de här konstanterna. Så, vad har vi för ramvillkor då? Ja, vi har en fritt upplagd balk. Det betyder ju att utböjningen måste vara 0 både vid A och vid B. Så nedböjning vid de två stöden är 0. Så första kan vi skriva att W av 0 är 0 och W av L är också 0. Så det är ramvillkor 1 och 2. Vad mer vet vi? Jo, balken är fritt upplagd här till vänster, vänstra stödet, och därför är momentet 0 där. Jag hade ju det här fallet, jag lägger på ett moment på ena sidan för att få en vinkel, men på den andra sidan här så ligger balken bara. Och här bildas inget moment nu. Den kan inte överföra något moment där. Så momentet är 0 vid x lika med 0. Men vi är inte klara där. Vi vet att momentet vid 0 är 0. Men vi får uttrycka momentet nu i termer av utböjningsfunktionen. Och m är då lika med minus e i v bis. Det betyder att momentet vid 0 är minus e i v bis för x lika med 0. Och det ska vara 0. Så vi kan dra slutsatsen att ja, e är ju inte 0 eftersom e är ju en materialkonstant och i är en tvärsnittskonstant. Ingen av dem är 0, så drar vi slutsatsen att w av bis av 0 måste vara 0.
Så det ger vårt tredje randvillkor. Vbis av 0 lika med 0. Mm. Slutligen då. Ja, i högra stödet vid B, då är ju rotationen föreskriven. Den var given i uppgiften. Och då är den, ska den vara täta, för det var givet. Och då har vi att rotationen ska vara täta. Och rotationen är inget annat än W'. Och nu är det W' vid x lika med L. För det är bara vid punkten B som vi vet vad vinkeln är. Så W' av L är lika med täta. Det är vårt fjärde och sista randvillkor. Och så bara som notera här att momentet vid x lika med L är inte noll, alltså i högra stödet. Eftersom, som jag sa, vi har en vinkel där, men för att få den vinkeln vid det stödet så måste jag lägga på ett moment här. Jag vet inte hur stort det momentet är. Jag vet bara att jag lägger på ett moment som är så pass stort att jag får vinkeln täta där. Men eftersom jag måste lägga på ett moment här så är inte momentet lika med noll, utan momentet i den punkten kommer vara det pålagda momentet. Så jag vill bara poängtera det, att momentet är inte 0 vid x lika med L. Nu har vi fyra ekvationer, vi har fyra randvillkor. Nu löser vi ut integrationskonstanterna. Så här har jag sammanfattat allt vi har. Så om vi börjar med exempelvis randvillkor 1 här, att W för 0 är 0. Om vi stoppar in x lika med 0 här i ekvation 4 då, så får vi... Den här termen försvinner, den försvinner, den försvinner. Kvar blir C4 och C4 ska då vara lika med 0. Så där försvinner en konstant, eller ja, försvinner, men den är lika med 0. Randvillkor 3, om vi tar den. Jag börjar för övrigt nästan alltid med att använda randvillkor som är vid x lika med 0. För det brukar oftast leda till att många av termerna i de här uttrycken försvinner, så att det är att rekommendera oftast. Så därför går jag från ettan och sen går till trean nu. Så vbis vid x lika med 0. Då går vi hit upp. Stoppar in x lika med 0. Då försvinner den första termen. Och kvar får vi c2. Att c2 ska vara lika med 0. Så där har vi två integrationskonstanter. Vi går vidare. Exempelvis randvillkor nummer 2 nu. W av L ska vara lika med 0. Alltså utböjningen är 0 i högra änden. Stoppar in det här. Får då C1 gånger L upphöjt till 3 genom 6. C2, den var ju 0, den försvinner. Plus C3 gånger L. C4 var också 0, så den kom inte med. Den ska vara 0, den ekvationen. Vi kan lösa ut C3 i termer av C1. Så de är fortfarande obekanta bägge. Så att nu får vi gå vidare och använda sista villkoret. Alltså randvillkor 4, att lutningen på kurvan var lika med täta vid x lika med L. Så V' här nu, C1 gånger L kvadrat genom 2. C2 är 0 så den försvinner, plus C3 ska vara lika med täta. Och här C3 nu direkt så bryter jag ut den, eller inte bryter ut, jag byter ut den mot det jag hade på raden ovan här. Så att jag bara får ett uttryck i termer av C1. Och sen så skriver jag samma nämnare. Och det där ska då i slutändan vara lika med täta. Vi kan lösa ut att C1 är då 3 täta genom L kvadrat. Som då tillsammans med ekvationen här uppe igen ger att C3 till slut blir minus täta genom 2. Så nu har vi löst ut samtliga integrationskonstanter. Och om vi efterfrågar ett uttryck för utböjningsfunktionen W av x, och eftersom vi känner alla konstanter nu kan vi direkt skriva upp det från ekvation nummer 4. Så vi får W av x. Här hade vi C1-konstanten gånger x3 genom 6 minus C3-konstanten minus täta genom 2 gånger x, och de andra två konstanterna var ju 0. Så då. Och det kan vi skriva ut som det här uttrycket. Det går också att skriva om det på en annan form. Det här är ganska vanligt att man skriver på det här sättet. Det som är trevligt med det här sista sättet, dock är det inte obligatoriskt att man gör så, absolut inte. Det är att allt som står inom parentesen här är enhetslöst. Så det står x genom L här. Så exempelvis
Vill man evaluera vad det här är vid x är lika med l exempelvis, så ser vi att stoppar vi in l här så blir det 1 minus 1, det vill säga 0. Så täta gånger l genom 2 gånger 0, det blir 0. Och det är ju bra, för det var ju ett av våra ramvillkor att utböjningen vid x lika med l var 0. Men det är bara en kommentar att man kan ofta skriva det så här. Vilket gör det lite enklare att evaluera termerna bara. Så då, nu har vi utböjningsfunktionen. Och jag sa i början att har vi utböjningsfunktionen så kan vi ta fram snittkrafterna utifrån den. Så vi har momentet som vi kan skriva som minus e gång andra derivatan av utböjningen. Andra derivatan av utböjningen, den var ju inget annat än c1 gånger x plus c2. C2 var ju 0 och c1 var 3 täta genom l kvadrat. Så det här blir inget annat än minus e c1 gånger x. Vi byter ut c1. Får det här till minus e 3 täta genom l kvadrat gånger x. Och sen på samma sätt, tvärkraften då, kan vi ta som derivatan av momentet. Så vi deriverar m av x en gång och får det till en konstant lika med minus e 3 täta genom l kvadrat. Så vi ser att tvärkraften är konstant längs hela balken eftersom den inte beror på x här. Så, nu har vi uttryck för moment och tvärkraft. Nu var en av delfrågorna, hur stort moment måste jag lägga på i den här ändan för att skapa den här vinkeln täta? Ja, det är helt enkelt att vi evaluerar, vad är momentet vid x lika med l då? Så jag stoppar in x lika med l, får det här till minus e 3 täta genom l kvadrat gånger l. Och det blir minus 3 täta e genom l. Så vad betyder det här? Jo, vi påminner oss om våra positiva riktningar för en balk. Alltså om vi har en balk så är ett positivt moment ett som böjer så här. Så vi får en dragen ovansida och tryckt undersida. Nu fick vi ett negativt moment längst till höger. Det betyder att vi får en, vadå? Jo, en dragen undersida. Alltså momentet är inte riktat så, utan det är riktat åt andra hållet. Så här. Så alla längst där vi lägger på det här, den här vinkeln, så är momentet sådant att det är en dragen undersida. Och det är inte så konstigt egentligen. Som vi har vår balk här, vi har en föreskriven rotationsvinkel neråt så. Vi måste lägga på ett moment som pekar åt samma håll för att skapa den vinkeln där. Hade vi fått ett positivt värde här hade det betytt att vi faktiskt inte lade på ett moment så utan lade på ett moment åt andra hållet. Vilket är inte fysikaliskt. Okej, så nu ska vi räkna ut reaktionskrafter då. Så att jag har infört här två stycken vertikala reaktionskrafter. Jag har ritat båda uppåt. Man är helt fri att välja riktning på reaktionskrafterna själv. Så jag har bara valt två riktningar här, båda uppåt. Och nu ska vi bestämma hur stora de är utifrån tvärkraftsfördelningen. Så om jag gör ett snitt nu precis vid vänstra stödet. Och vi zoomar in där. Så vi har reaktionskraften. Och sen vid snittet, alltså den här sträckan är egentligen oändligt liten nu. Då kommer vi ha en tvärkraft T av 0 som pekar uppåt. Så att det är samma här som positiv riktning för tvärkraften. Så om vi har ett högersnitt så blir det pekaren uppåt i samma riktning som z-koordinaten. Gör vi samma sak att vi snittar precis vid stödet B. Zoomar in där. Då har vi reaktionskraften och så har vi en oändligt liten balkbit. Där har vi tvärkraften som pekar neråt istället. Eftersom då är det ett vänstersnitt här. Och då pekar tvärkraften neråt. Så, vi kan ställa upp jämvikt för bägge de här snitten nu då. Då ser vi direkt att RA måste vara lika med minus T av 0. Alltså 3 täta genom EI. Genom, 3 täta EI genom L kvadrat. Och om vi ställer upp jämvikt för högra snittet. Så ser vi direkt att RB är lika med T av L. Det vill säga minus 3 täta E genom L kvadrat. Vad betyder det här då? Jo, om vi ritar upp vår balk igen nu. Och sen så ritar jag in reaktionskrafterna med
positiva värden fast med rätt riktade då. Det visar sig att RA blir positivt. Det betyder att det faktiskt är riktat i samma håll som jag ritade här uppe. Alltså uppåt. RB däremot blev negativt. Så det betyder att den faktiskt är riktad neråt. Och det här är också vad man kan förvänta sig. Om vi har balken här igen. Om jag lägger på ett moment här. Så om jag tar bort det ena stödet och lägger på ett moment. Då åker balken neråt. Så jag måste ha ett stöd här som trycker uppåt. Här, det här är VA alltså. Och om jag bara lägger på ett moment här så kommer den här balken vilja resa sig här. Så stödet vid B istället måste hålla ner. Och tillsammans så skapar de ett mothållande moment. En pekar uppåt och en pekar neråt. Så det känns rimligt det här. Tycker jag i alla fall. Förhoppningsvis tycker ni det också. Okej, så där var vi klara med den här uppgiften också.